Ja, Martin som har tjatat att han vill bada mer och meka mindre. Han har fått sin dröm och gått i uppfyllelse, va? Bada mer och meka mindre. Ja, så mycket sikte. Vad är det med? Det är 10 meters klart vatten. Ja, just det. I floden. Alltid flodvatten. Ja, kom igen då.